Decimo segundo. Och det är portugisiska. Med lite egen motor. En rak 12. Halloj! Hej! Tja Douglas! Sven Bilred. Hör du, jag har hört talas om att du ska göra ett projekt. Ja, det stämmer. Men när ska den här vara klar då? Förhoppningsvis till 2019, Elmia. Och det ska gå. Har vi någon skiss på den här, hur den ska se ut på ett ungefär? Ja, det mesta fanns ju i huvudet redan. Men sen hittade jag en bild på internet på en bil och den är ganska så snarlik. Jag kommer inte använda någon motorhuv och inga skärmar. Men själva stilen på bilen kommer bli ungefär som detta med bowtail och fronten med de lyktorna. Vad är det för bakgrund då? Du har byggt flera bilar, det skvallrar i väggen om kan jag säga. Ja, det är bland annat en Chevrolet från 1927 som jag har kört med nu i 10 år. Och sen har jag även då en Willys 39 som från början var en 4-dörras. Och sen har jag byggt en helt ny kaross till 2-dörras kupé exakt efter originalet. Och det är den enda i Sverige, Willys 39. Finns några 40-41 kupé med, men de är ju rätt så sällsynta här i Sverige. Häftigt. Om ni funderar vad det är som låter så är det ett lysrör som knarrar. Ja. Det är ett gammalt garage det. Ja. Jag har varit här nere i över 30 år nu så att det skulle nog behöva renoveras. Vad är det för någonting du ska göra? Det är den här bilen. Från grunden är det en Chevrolet lastbil från 1929. Så ramen har kunnat använda och den ska ju då bli en så kallad bowtail racer som de byggde på 20-30-talet i USA. Med lite egen motor, en rak 12. Vilket jag inte vet finns någonstans. Jag har inte sett någon i alla fall. Så det är ju en spännande utmaning. Och hur kommer man på något sånt här? Ja, jag vet inte. Man vill väl vara udda. Ja, det är bland det konstigaste jag har sett och bland det häftigaste. Det är väl lite meningen också. Och jag försöker göra så mycket som möjligt på egen hand. Så det blir inte mycket köpegrejer utan det mesta som kommer synas på bilen är handtillverkat. Och det är väl det som är den stora utmaningen att kunna göra någonting eget. Ja, jag önskar jag hade dina kunskaper kanske. Det är småländsk envishet mest. Jag har väl lagt ner ungefär 1 års arbete. Och i genomsnitt är det 4 timmar om dygnet varje dygn. Så det är varje ledig tid jag har så tillbringar jag den här nere. Största fördelen är att den här kommer inte vara en droppe lack på. Utan hela karossen kommer byggas i aluminium, slipas ner och poleras upp. Så allting kommer vara polerad aluminium. Så det hänger ju mest på mig själv. Jag behöver inte vara beroende av någon annan utan det är bara idogt arbete. Ja, men du kan få visa oss runt lite grann. Ja, då kan vi börja här. Då har vi påbörjat. Så ramen är ju riktad, rostlagad och lite förstärkt. Även motorerna är ju monterade. Själva motorerna är inte ihopsatta men de sitter på plats där de ska sitta. Lyktorna är ju en liten historia för sig. Det är en kopia på Woodlight som de hette i USA. De var väldigt vanliga på 20-30-talet på lite prestigebilar. Svåra att få tag på och fruktansvärt dyra. De är faktiskt helt handgjorda. Så det här är gjort i aluminium. Här har du mässing och bakom här sitter blinkisen. Sen innanför ska det sitta 2 linslysen ifrån motorcykel. 50 mm så att halvljus och helljus. Om man skulle behöva byta en glödlampa, men nu är det ju LED-belysning. Så den ska inte behöva göra så ofta. Så här är ett gångjärn då. Och här är vanlig LED-blinkis från motorcykeln. Och sen ska det sitta linser. De är inte färdiga där. Och sen har jag gjort egna fästen som ska vara lite art deco. Och där fick jag göra en egen gjutform som ser ut så. Det är en vanlig träplugg som jag har gjort. Och sen har jag lämnat in det till Vetlanda gjuteri här i närheten. Och de gjuter upp det då i aluminium. Så där har jag en reserv om det skulle behöva. Så det här går inte att köpa. Herregud. Och de var ju tvungen, eftersom de här framlyserna är lite speciella, så var jag även tvungen att ha lite speciella baklysen. Så då har jag gjort dem, också i aluminium, handknackade, också med lite mässing här uppe. Sen innanför så sitter det från MC, LED-belysning, blinkis, parkering och bromsljus. Vad får du idén nu? Jag vill ju göra sådana grejer som ingen annan har gjort.
Här ska det inte finnas någon som har gjort likadant. Nej, jag tror du är ganska ensam. Och jag har inte sett någon med sådana här baklysen. Så. Kylan är, det är väl egentligen det enda jag inte har tillverkat, utan det är en aluminiumkylare. Kylarskalet, eller grillen, det är egen tillverkning. Och det kommer vattenskäras ett galler i rostfritt med det mönstret. Så det är på gång. Får man ju det till att likna ett nät, men det blir mycket stabilare nät. Så det här är en provbit vi har skurit i vatten då. Och det är ju även insug. De här plattorna som sitter här är också vattenskurna. Avgasröret är ju bockat av ferrita i rostfritt. Sen ska ju allting svetsas här. Och där kommer bli det stora jobbet, för det ska ju också poleras upp allting. Så att det är många timmar kvar på det avgasröret innan det är färdigt. Och sen har vi även här vattenskurna detaljer som ska svetsas ihop till en enhet. Nu ska de sitta här. Och där blir ju insugningsrören. Sen kommer det sitta ett rör längs med där förgasarna sitter då, 3 stycken. Herregud, vilket jobb. Det är ett pussel. Och allt ska svetsas och poleras. Ja, Det tar en timme. ungefär. 2 kanske då. Ja. Sen har vi storleken på hjulen. Eller bakhjulet. Det kommer bli den storleken. Och det är 17 tums fälgar. Fanns inte de måtten. Så då har jag fått köpt de fälgarna. Och sen kapat upp här. Och smalnat av dem för att de ska passa de däcken jag ska ha på. Man ser ju på insidan där vad skarven är. Och här kommer det monteras en snobbring. Så att man inte ser den svetskarven. Så här behöver jag bara grundlacka. Och så sätter man en snobbring där så. Och sen har du rutramen. Här har jag fått göra lite så jag ser formen på kabben sen hur den ska bli. Så allt detta är gjort i aluminiumplåt. Sen är de fyllda med kemisk metall för att få lite stabilitet i det. Då blir det ju som gjuten bit. Kabben kommer limmas fast på den andra plåten. Så att man kan fälla ner kabben så. Sen sitter en låsning på de här tapparna sen då. Det ska bli en mässingsplåt med typ nyckelhål här. Och så sitter en fjäder mellan då i rostfritt. Så den här är ju bara lite provisorisk nu till början. Men principen är ju den att man använder en fjäder så. Och lås på det viset. Då kan man aldrig trilla det. Och sen har vi ju ett avgassystem. Eller ljuddämpare i rostfritt. Med lite klassiskt stuk, fishtail och lite konstig design på ljuddämparna. Dörrarna då? Är det... Det blir ju helt nytillverkade. Med egen ram och skinn och allting. Så det kommer bli denna storleken som jag har ritat ut här ungefär. Men bak till är det också väldigt 30-tal. Ja, så det här är ju en modell då som kallas för boattail. Och det är ju att den ser ut som en upp- och nervänd båt. I de flesta fall så gjorde de detta i ett stycke. Nu har jag gjort den här som bagage så att jag kan öppna den. Ja, just det. Så det här är ju själva stommen sen då till bagageluckan. Och det är mest för att jag ska kunna plocka ihop karbolen, ta den ifrån sittbollen och lägga in den här. Så den här delen är tillverkad efter storleken på karbolen. Ja, vad är nästa projekt nu då? Nu håller jag på med själva skelettet på karossen. Och det är ju de här lösa delarna. Och de är ju bockade, värmda. De kommer svetsas fast. Här, sen kommer det vara några stötter. Så. Sen kommer allting kläs med aluminium. Även de här bitarna då. Men först måste jag göra själva skelettet färdigt först då. Så det är mycket millimeterpassning på det så att det blir rätt från början. Här ska det sitta då lister. Och det är gjort i rostfri plåt. Det här är ju då en prototyp. Och de kommer då ligga här. 5 stycken sådana lister. Dels för att det ska bli lite liv i karossen så att det inte blir bara en slät plåt. Plus att det fungerar som en förstärkning så att det blir lite stabilitet i det. Och sen har vi inredningen. Då har jag gjort egna stolar. Och det är ju då i aluminium. Lite bombesit stuk. Och instrumentbrädan är ju också egentillverkad. Lite rosenpolerad. Sen här kommer det sitta en varvräknare. Med en visare från en Moa-klocka. Så den är stor och tydlig. Ja. Så vi tittar på motorerna också. Det är då 2
motorer som har suttit i Chevrolet Nova på 194 kubiktum. Som kommer att bli helrenoverade. De var väldigt fina när jag köpte dem. De här motorerna byttes ju oftast ut till en V8. Och då hade de inte gått många mil. Så de här motorerna kanske har gått på sin höjd 3000 mil. Så de var väldigt fina invändigt. Men man går igenom och byter kalvringar, lager och allting. Och de har ju då satts ihop med en egen ram. Så de är stumt monterade i denna ramen. Sen är den upphängd med gummiupphängningar här till själva lastbilsramen. Så att det blir en enhet utav de två motorerna. Hur får du dem att gå tillsammans då? Då är det två maskindriv. Det ena är ju svarvat som svänghjulet och det andra är svarvat som svängningsdämparen. Men förstärkta. Den svagaste länken på den här motorn kommer ju bli där svängningsdämparen sitter. För där är axeln som tunnast. Och det har gått upp lite i storlek och fått ta andra packboxar och så här. Och kraftigare låsning. Och sen sitter det ju bara sammankopplat med en dubbelkedja. Och sen vattenpumpar och allting är ju borttaget så det blir två elektriska pumpar här som cirkulerar då en motor i taget. Och det är ju dubbla uttag på kylan. Så där blir den främre motorn och där blir den bakre motorn på andra sidan. Du har en ventilkåpa här. Ja. Har du tagit den från en Finlandsfärja eller? Kan nästan tro det. Nej, den är faktiskt egentillverkad. Så där gjorde jag ett verktyg så jag kunde rilla det här mönstret. Och det gjorde jag ju på en slät plåt. Och sen har jag då valsat, eller bockat rättare sagt med små bockningar här. Sen får man ju slipa ut detta och sen polera hela en. Och det här är då oljepåfyllningen. Till motorerna det kommer sitta 2 stycken. Försänkta ner så. Så det blir till den främre motorn och det blir till den bak. Och du är detaljernas man. Ja, men det är det som är det roliga. Man kan ställa sig och hitta på någonting och sen tillverka det. Och det är fönsterhakar som de använder för vinterfönsterna på insidan. Och då är den fjäderbelastad och så kan man justera hårdheten. Så de kommer sitta som låsning till inspektionsluckor på motorn. Tyckte den passade bra i stilen. Och sen alla skruvar och bultar, eller de flesta bultarna är ju försänkta insektsbultar. Men original var ju allting nitat. Så det har även svarvat nitar i mässing. De kommer monteras i här sen så. Och limmas fast. Så att det ser nitat ut som det var original. Det är sån här terapiarbete. Någon kväll när man är lite trött då kan man stå vid svarven och svarva sån. Så det är egentligen bara vanlig mässing och så poleras upp. Vi andra tittar på fotbolls-VM och det här kommer att bli någonting häftigt, eller? Ja, jag hoppas ingen annan har gjort något liknande. Nej, det kan jag nog nästan garantera att de inte har. Ja, men vad bra. Då blir det på återseende. Ja. Får vi se om det blir något framsteg här framöver. Det hoppas jag. Ja, tack så mycket. Tack själv. Hej.